Ah, yippie. Kanal. Det är i alla fall den nya kanal i alla fall, så vi sätter igång med det. Och det är fiendens tur att banna. Jackal är väl den minst förvånande bannen av dem alla, men jag vill inte ha Kali i den här kartan, alltså. Det finns för många fönster för att jag ska vilja bråka med Kali. Ja, vi ser helt enkelt till att Clash... far och flyger. Och bort med Echo. Vi kör väl Sailboat, så kör vi Hibana. Jag tror faktiskt att vi kör... jo, men vi kör Sailboats. Då får vi helt enkelt hoppas på att vi tar tillbaka lite rank också. Kan behövas. Vi rullar, vi rullar. Ah, fan också, vi fastnade i mute-jammen. Att det finns en mute-jammer är också aningen störande, men vi får helt enkelt acceptera att det finns en. Jag tror faktiskt att vi, i sådana fall så kör vi nog spawn vid construction site. Och så avancerar vi helt enkelt därifrån. 5 seconds to go. Proceed to bomb location and defuse it. Det var lite väl farligt av mig där med tanke på att det finns ett fönster där som skulle kunna användas av Das Fiende. Lite spräng! Ready to breach. Spräng. Klart. You located a bomb. Jag tar rygg på blitz. Four last operator standing. Här gick ju bra. Oops, fan. Jag misstänker att det finns goda chanser för vådabekämpning här, men ja, vi klarade oss bra. Ah, det var Blitz som plockade honom i slutändan där nere i trappan, så... bra början i alla fall.
drone to locate a bomb. De är inte kvar på samma ställe i alla fall. You must locate and defuse a bomb. Då rör vi på oss. You have located a bomb. Till att inte fastna i några spawn picks heller. Detta spräng. Frost is down. Alltså, jag kan med säga så här, Frost skrämde skiten ur mig. Så. Detta spräng. Frost, det är ditt. Ella is down. Tart thing. Jag insåg precis, jag borde inte tassat bort dem där, men... drone to locate a bomb. Drone has located a bomb. Här har vi verkligen hamnat i en återvändsgränd.
found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Då har vi defusen då. Hittills så har det faktiskt gått rätt bra, alltså. Vi fortsätter med det. Jag tar... hänger på blitz igen. Det här har fungerat bra. Jag är lite orolig för att det ska finnas någon. Oh, där hade blivit tur i. Jag kom precis på att... ah, bra. Sätt den där. Sätt spräng. Nice juice. Cluster charge activated. Nicked. Recharge ready. Fire. Ella at the end of the corridor. Corridor 2, 2 corridors. Ella's down. Drone is ready. You located a bomb. Vi rör oss. Planning. Bomb 4 last stop standing. Yorkshire's online and active. Allt väl än så länge i alla fall. Nice, hold on. Good job. Och se, vad ska vi ägna oss? Ah, vi kör muta. Helt enkelt. Protect the bombs. Located a bomb. Reinforcing the wall. Keep an eye on door. Cut the start sender. Start sender 2. Start samlade 3. Ready. 5 seconds left. Och start samlade 4. Så. Då får vi se om de kör lite Thatcher play eller hur de hade tänkt sig.
Hibana is jammed. Ja, det där var en dålig kombi. Det finns en Capcan Trap och en Castle Barricade på dörren. Ska det aldrig finnas. Vadå, när du spränger Castle Barricaden så vidare inte Sledge. Jag var övertygad om att de skulle gå på den dörren, men det gjorde de inte. Tango down. Reload. Op 4 remaining. Tango down. Friendly's victorious. Hostiles eliminated. Det var egentligen Jäger som fick honom, men det var en team effort. Inte helt fel. Dessvärre så spelar jag ju med bronspersoner nu av någon konstig anledning. Men jag fick i alla fall tillbaka en av mina ranks, så alltid något. Trevligt, trevligt, trevligt.